Välkomna till Försvarsmaktens digitala presssändning som idag Lena Hallin, som är chef för den militära underrättelse- och säkerhetstjänsten, kommer att presentera årsöversikten 2022. Efteråt så kommer det att finnas möjlighet att ställa frågor, men först nu presenterar jag generalmajor Lena Hallin. Varsågod. Tackar. Ja, årsöversikten och dagens presentation, den präglas av läget i Europa och i Sveriges närområde samt av effekterna av Rysslands pågående anfall mot Ukraina. Must bedömer att säkerhetsläget är det allvarligaste sedan åtminstone 1980-talets början. Den europeiska säkerhetsordningen så som vi känner den har upphört att existera och idag står två diametralt motsatta idéer om säkerhetsordningen i Europa emot varandra. Men det har också riskerna för svensk säkerhet ökat. Vi har idag ett bestående tillstånd av konflikt och konfrontation mellan Ryssland och väst som riskerar att förvärras ytterligare. Även om Rysslands anfall mot Ukraina utgör en tydlig brytpunkt för svensk säkerhet så kan vi konstatera att hotbilden mot Sverige är allt bredare och mer komplext, något som Must beskrivit under flera år. Hotbilden är samtidigt politisk, militär och ekonomisk och denna utveckling är som sagt inte ny, men vi kan konstatera att kriget i Ukraina och de ökade spänningarna också påverkat de bredare hoten på områden bortom de rent militära. I förra årets årsöversikt så betecknade Must Rysslands anfall på Ukraina som ett strategiskt vågspel och som en avgörande brytpunkt för Sveriges och Europas säkerhet. Ett år senare så drivs det ryska vågspelet vidare med ett fortsatt stort ryskt risktagande och insatserna har höjts ytterligare. Ryssland har hittills inte uppnått något av sina strategiska mål med kriget, men inget tyder på att den ryska statsledningen i nuläget gett upp sina ambitioner som är långtgående. Som en följd av det ryska anfallskriget så fattade Sverige i maj 2022 samtidigt som Finland beslut om att ansöka om medlemskap i NATO. Sverige och Finlands kommande anslutning till NATO förändrar de militärstrategiska förutsättningarna för alla länder i vårt närområde. Som medlem i NATO så kommer vi som land att se på olika sätt och bidra till alla medlemsländers säkerhet och till hela bredden av NATOs uppgifter. Även för Must så blir det en viktig uppgift framöver att bidra till och samverka inom NATO som har ett etablerat underrättelse- och säkerhetstjänstarbete. Must bedömning är att Sverige är säkrare efter att ansökan lämnades in och efter att vi erhöll säkerhetsförsäkringar från flera NATO-länder. Samtidigt så bedömer vi att underrättelsehotet från Ryssland mot Sverige kommer att öka, något som jag återkommer till. Rysslands förmåga att genomföra ett militärt angrepp mot Sverige utgör den dimensionerande hotbilden för Försvarsmakten. Landet har genom sitt anfall mot Ukraina återvisat en låg tröskel för att använda olika former av våld och hot om våld. Kriget har återigen visat att nyttjandet av militära medel för politiska syften utgör ett fundament i det ryska säkerhetspolitiska agerandet. Det militära hotet från Ryssland är påtagligt. Samtidigt finns för närvarande begränsningar i den ryska förmågan i vårt närområde på grund av kriget i Ukraina. Vi bedömer dock att Ryssland kommer att stärka sin militära förmåga i vårt närområde när man bedömer att det är möjligt. Man kommer att dra lärdomar av kriget i Ukraina och även anpassa fortsatt förstärkning av de militära resurserna i vårt närområde mot bakgrund av NATOs kommande utvidgning. Must bedömer i nuläget att Ryssland fortsatt vill undvika en eskalation till väpnad konflikt med NATO, men det finns betydande osäkerheter som främst rör den ryska statsledningens benägenhet till högt risktagande. Det höga spänningsläget innebär också en ökad risk för att militära incidenter och misstag kan leda till en eskalation mellan Ryssland och väst. Det gäller även i svenskt närområde. De initiala osäkerheterna kring robotnedslaget i Polen i november förra året är ett exempel på en sådan händelse. Hotbilden mot Sverige är som jag sagt tidigare både bred och komplex. Must bedömer att det kanske allvarligaste hotet mot Sverige i fredstid kommer från främmande underrättelseverksamhet. Syftet med underrättelseverksamhet riktad mot Sverige kan vara flera. I grunden handlar det om att kunna påverka och begränsa vårt handlingsutrymme och vårt beslutsfattande.
Det kan handla om att försöka att komma åt skyddsvärd information som innovationer, forskningsresultat eller viktig kommersiell information samt om vår militära planering och förmåga. Ett cyberintrång kan användas för att hämta ut specifik information eller för att skapa en möjlighet att i ett senare skede störa ett viktigt svenskt tekniskt system. Främmande makts åtgärder på dessa områden är metodiska, långsiktiga och storskaliga. Det innebär ett allvarligt och konkret hot mot Försvarsmakten och mot Sverige som helhet. Skyddet av kritisk infrastruktur, såväl fysisk som digital, är därför av stor betydelse. Olika typer av inhämtnings- eller påverkansoperationer mot Sverige kan utnyttjas i samtliga konfliktnivåer. De pågår här och nu och de skär ofta över våra myndighetsgränser och myndighetsmandat, vilket utmanar Sveriges förmåga till motåtgärder och beslutsfattande. Metoderna är dessutom ofta förnekbara, dolda och tvetydiga. När det gäller underrättelsehotet så vill jag särskilt nämna de ryska och kinesiska underrättelse- och säkerhetstjänsterna. De är resursstarka och centrala hotaktörer både i egen kapacitet och via ombud. Länderna använder plattformar som det egna näringslivets kontaktnät, delar av det civila samhället som exempelvis regimunderstödda intresseorganisationer, organiserad brottslighet samt specialoperationsförband vid sidan av de rent tekniska systemen men också mänskliga källor. Utöver det ryska intresset för Sveriges kommande roll inom NATO så bedömer vi också att de ryska försöken till industrispionage i syfte att försöka kringgå eller minska effekterna av sanktionernas effekt på den ryska ekonomin och den militära förmågan kommer att öka. Även Kina har intressen i vårt närområde. Jag har nämnt det kinesiska underrättelsehotet och jag vill sätta detta hot i ett lite större sammanhang. Allt oftare så använder Kina sina ekonomiska, politiska och sin militära makt för att utöva kraftfulla påtryckningar. Påtryckningarna kan riktas mot aktörer såväl i landet som utomlands som man anser stå i vägen för Kinas intressen och landets ambition att utvecklas till en global aktör. En central aspekt är Kinas nära sammankoppling mellan civilt och militärt samt mellan statligt och kommersiellt. Kina kan således använda alla samhällets resurser för att nå statliga målsättningar. Enligt Kinas nationella underrättelselag är dessutom alla personer som har kinesiska pass, oberoende av vilket land de bor i, skyldiga att bistå underrättelsetjänsterna med information om de kräver det. Kinas intressen i Sverige finns främst inom ekonomi och teknologi och genom forskningssamarbeten, investeringar och företagsuppköp så ser man till att komma över den efterfrågade kunskapen. Kina har, till skillnad från Ryssland, dessutom omfattande ekonomiska band med Sverige som kan användas för att skapa påtryckningar mot Sverige som land eller mot svenska företag. Genom att man skaffar sig tillgång till svensk spetsteknologi så hotas också svensk konkurrenskraft och i förlängningen viktiga delar av vår ekonomi. Säkerheten i Europa och Asien kopplas allt närmare samman. Det gäller mer än någonsin. Sveriges säkerhet påverkas av Kinas maktanspråk och av spänningarna runt Taiwan, av Nordkoreas aggressiva kärnvapenupprustning, av Irans möjliggörande av ryska terrorbombningar i Ukraina och av sönderfallet i Afghanistan som, förr eller senare, kommer att skapa nytt utrymme för internationell terrorism att växa. Sammanfattningsvis så ökar hoten mot Sverige. Sveriges säkerhet kräver att vi skyddar både vår yttre gräns och vår inre kärna, den fria åsiktsbildningen och integriteten i våra demokratiska beslutsprocesser. Vi måste vara vaksamma och motståndskraftiga mot alla försök av främmande makt eller deras ombud till otillbörlig påverkan av ledande företrädare inom politiken, näringslivet eller totalförsvaret. Ingen får någonsin kunna köpa sig eller tvinga sig till inflytande över svensk säkerhet. Främmande makt söker brett efter sårbarheter i vårt öppna och digitaliserade samhälle och ingen skillnad görs mellan civilt och militärt, mellan privat och offentligt. Man använder de möjligheter man hittar och söker efter svagheter i såväl vår lagstiftning, våra samarbeten och i vår infrastruktur. Ryssland och i allt högre grad också Kina har förmåga att utföra komplexa operationer för att försöka påverka svenska politiska och ekonomiska beslut. Medvetenheten om detta hot måste öka. Eftersom hoten riktas mot alla delar av samhället så är det avgörande att Sverige möter dem med en samlad nationell ansats såväl inom statsförvaltning som i det privata näringslivet och samhället i stort.
Vaksamheten, säkerhetsskyddsarbetet och robustheten i vårt samhälle måste stärkas. Kunskap är den första försvarslinjen. Då något kort om USTs verksamhet under 2022. Det har varit ett arbetsintensivt år med en hög efterfrågan från båda våra uppdragsgivare, regeringen och överbefälhavaren. Jag är stolt över den engagerade och kompetenta personalen på MUST som under året gjort viktiga och omfattande insatser för ett säkrare Sverige i en mer osäker och farlig omvärld. Parallellt med ett högt operativt tryck på underrättelse- och säkerhetstjänsten så har MUST fortsatt att utvecklas. Vi har anpassat vår inhämtning, analys och delgivning. Vi har stärkt vår samverkan med Säkerhetspolisen och FRA i underrättelse- och säkerhetssamhällets inre kärna, liksom ett större antal myndigheter inom totalförsvaret samt internationella partners. Det krävs för att möta den allvarliga och komplexa hotbilden. Av särskild betydelse är också de målmedvetna steg som vi tar för att med hjälp av digitaliseringen och AI kunna stärka våra förmågor på stor bredd. Och jag vill särskilt rekommendera dig som arbetar med säkerhetsfrågor både i det offentliga och i det privata att ta del av informationen i årsöversikten och reflektera kring hur omvärldsutvecklingen påverkar dig och din organisation. Ta också gärna del av vår kampanj Gör din del som ni hittar på Försvarsmaktens hemsida och som handlar om underrättelsehotet och hur man kan skydda sig. Och med detta så vill jag öppna för frågor. Tack Lena Hallin, chef för militära underrättelse- och säkerhetstjänsten MUST alltså. Och passa på att säga det också att den här årsöversikten som du nämner och som vi presenterar här, den finns på vår hemsida försvarsmakten.se nu att hämta hem. Och så här ser den ut i verkligheten. Tjusigt. Mm. Då ska vi släppa in lite frågor. Vem hade vi först på tur? Då har vi Tilda Jonsson på Sveriges Radio. Varsågod. Ja, hej. Jo, från konflikt kommer jag. Jag undrar om det är någon specifik eller några specifika former av rysk underrättelseverksamhet som utmärker sig och ökat den senaste tiden här i Sverige. Nej, jag kan inte kommentera att det är, om det nu skulle vara några speciella former som vi ser mer utav. Men däremot så skriver vi i årsöversikten också om att illegalisthotet kan öka. Och illegalisthotet är ju de som inte finns vid till exempel ambassaderna och som är akkrediterade och som finns i Sverige genom andra beslut. Anledningen till att det kan hota det är också därför som det står i årsöversikten att det är flera som har blivit deklarerade som persona non grata och som har fått lämna Sverige. De som är vid underrättelseofficerare som finns vid ambassaderna och inte kvar längre måste på något sätt, om man nu vill göra någon typ av operation, också ersättas. Och då är det illegalisthotet, det vill säga de som inte är akkrediterade och som vi inte på det sättet har samma koll på som kan tänkas öka. Men jag kan inte varken gå in på eller säga att det är något som vi ser har ökat mer eller mindre just nu, utan det finns flera olika sätt som man kan öka sin underrättelseinhämtning på. Men kan man säga generellt att underrättelseverksamheten av Ryssland har ökat i Sverige sedan kriget bröt ut i Ukraina? Underrättelsehotet har ökat gentemot Sverige, det vill säga att det finns flera olika områden som man är intresserad av. Sen tänkte jag passa på att fråga i vilken utsträckning den svenska försvarsmakten använder programvaror för att spionera på andra länder som till exempel Pegasus eller liknande programvara. Ja, det är inte en fråga som jag kan svara på överhuvudtaget. Tack så mycket, Tilda. Då fortsätter vi med Sveriges Radio och Torbjörn Ek på podden Gräns. Varsågod. Tackar. Jag skulle vilja fråga, MUST har ju tidigare varit inne på att Ryssland och Kina vill kroka arm. Och hur ser det där ut idag och hur påverkar det Sverige?
Ja, vi har ju sett en ökad interaktion mellan Ryssland och Kina, bland annat i övningsverksamhet, och det har vi sett under flera år. Vi har ju också noterat hur Kina har agerat i samband med Rysslands anfallskrig mot Ukraina, där man också har försökt att förhålla sig tämligen neutralt. Och det är klart att man avvaktar och ser lite grann hur det här kommer att utvecklas för att se vad är de kinesiska intressena i det här. När jag pratar också om att det är ett hot mot den europeiska säkerhetsordningen och att det är två olika sätt att se på världen som präglar det här, så är det ju också två autokratier i form av Ryssland och Kina som har en annan syn på hur en världsordning ska se ut. Och med det så kan vi ju också se att kan ha gemensamma intressen i, det kommer de troligtvis också att driva tillsammans. Så att vi får ändå utgå ifrån att det kommer att ske en utveckling av ett samarbete. Men exakt hur det kommer att se ut och vilka bedömningar vi gör i detalj, det kan jag inte kommentera. Men på det sättet ser vi just relationen mellan Ryssland och Kina. En fråga till bara, och det gäller sociala medier. På vilket sätt använder Kina sociala medier som till exempel TikTok för att få hem information? Huruvida de får hem information eller inte är svårt att veta, men det är också ett sätt att påverka. Och det är ju inte minst viktigt i det här att påverka synen på Kina och det Kina gör och försöka få en mer positiv bild över det. Så att man kanske inte ser vad det är som faktiskt ligger bakom och vad man vill komma åt. Tack så mycket Torbjörn. Vi går vidare och Sveriges Radio har en bred uppställning idag. Så den här gången så släpper jag fram ordet till Erik Ridderstolpe. Varsågod. Ja, hej. I början så presenterade, när du presenterade det här så sa du att risken har ökat för Sverige och inte sedan 80-talet har det varit så stor risk. Kan du mer konkretisera, vad innebär det där? Vad innebär det för er som organisation och vad innebär det för allmänheten? Ja, vi kan väl börja och sträcka ut det lite grann. När jag säger att risken har ökat för Sveriges säkerhet så handlar det ju också om att vi har ett helt annat säkerhetsläge i hela Europa, och vi har det också globalt mellan det här konkurrerande sättet att se på världen, där ju Ryssland tydligt har visat på att man genom att använda militärt våld och anfalla Ukraina så anser man sig ha rätt att som den stormakt man betraktar sig vara, att också visa på intressen som man har i sitt nära utland, eller det vill säga det som man tycker är en intressesfär. Så på det sättet så har ju det förändrat den europeiska säkerhetsordningen, det har ökat spänningarna, och med det så har också säkerhetsriskerna eller risken för vår egen säkerhet ökat även i Sverige och i vårt närområde. Och det har ju också med spänningsläget att göra i sin helhet i Europa. Jag tänkte att du kanske har speciella insikter, speciella kunskaper som inte vi ytligt sett har fått ta del av. Kan du säga någonting om det? Ja, det jag kan säga är väl naturligtvis att vi ser det här med olika typer av aktiviteter som kan förekomma i vårt närområde. Nu är det ju som jag sa, att när det gäller de militära förmågorna så finns det begränsningar när det gäller ryska förmågan i vårt närområde. Det har ju att göra med kriget i Ukraina. Och det gäller framför allt när det gäller markförband. Men däremot så finns det ju fortfarande tillgång på både luftförsvar, flygkapacitet och även marina delar i Östersjön. Och när du är ute efter någonting konkret så vill jag nog bara lyfta fram det här med just att det här ökade spänningsläget gör ju att när man övar och genomför övningar, bevakar varandras övningar och så vidare, så finns det en risk att det kan ske olika typer av incidenter eller misstag som kan då mycket snabbare kanske än annars leda fram till olika typer av incidenter eller fortsatta händelseutvecklingar. Och jag gav ju ett exempel på det här med robotnedslaget i Polen. Hade man inte hanterat det på det sättet man gjorde då, så hade det kunnat eskalera till någonting helt annat. Men finns det liknande händelser som inte är officiella, som har varit mer riktat mot Sverige eller mot Finland, som vi ju jobbar ihop med?
Inte som vi har sett eller noterat direkt under de senaste åren. Vi har i vissa fall kunnat se ett lite mer närgånget uppträdande, men det har inte varit i någon större omfattning. Får jag fråga också då, om nu Finland kommer med före Sverige i NATO, vad innebär det för er i MUST? Får ni ändra ert arbete då? Oavsett hur det går nu, och det var det ju precis en pressträff här som statsministern höll kring det här också, så kommer det naturligtvis att påverka den militärstrategiska situationen i vårt närområde. Det kommer ju påverka för vår del hur vi kan fortsätta samarbeta med NATO. Vi är ju fortfarande och kommer att vara tills vi förhoppningsvis blir medlemmar en invitee, och det gör ju också att vi är med i större omfattning i NATOs underrättelse- och säkerhetssamarbete redan idag. Mm, tack. Tack så mycket, Erik, Sveriges Radio. Då släpper vi fram Simon Jonsson på Reuters. Varsågod. Simon, hör du oss? Ja, förlåt. Hör ni mig? Där. Välkommen. Ja, förlåt. Ja, jag var mutad. Två frågor om jag får. För det första, Nederländerna har sagt, eller underrättelsetjänsten har sagt, att de har markerat att Ryssland har försökt att hämta in information kring deras infrastruktur runt om kusten. Är det någonting som Sverige har också sett de senaste veckorna och månaderna, liksom ökat liksom inhämtningsförsök när det gäller infrastruktur i Östersjöns regionen från Rysslands sida? Jag vill inte kommentera specifikt vad vi har, om vi har sett och vad vi i så fall har sett i närtid. Men däremot så är det ju någonting som pågår över tid hela tiden med lite olika intensitet inom olika områden. Och för det andra, är det möjligt att ni kan ge en uppdatering kring Nord Stream och de slutsatser att än så länge har dragits av undersökningen? Jag kan egentligen inte kommentera det så mycket, och det har ju att göra med att det är Säpo som leder utredningen, och det pågår fortfarande en förundersökning, så att jag vill inte lämna några mer kommentarer i nuläget. Tack. Tack Simon. Då verkar det som att frågorna har ebbat ut. Det är dags för oss att runda av. Tack så mycket för att ni var med oss. Hej då.